säger de. Och vi hade hoppats på att vi skulle få ta över huset, men det fick vi inte. De ska behålla det som ett strategiskt objekt. Så, till supermarket då. Ni kan ju presentera oss. Jag är Pontus Raut, en projektdirektör nu i den. Ja, Andreas Ripper, den andra konstnärliga delaren, kan man säga. Och så har vi Alissa Massel som är projektmanager, projektledare och redaktör för Konstmagasinet. Chefredaktör. Ja, och we can switch to English and talk about the theme of this year, legacy. Aha, that's because of me, but basically my Swedish is not perfect. I'm just going to present a bit what we are doing regarding the theme this year. As you might know, every year supermarket has a certain topic that we write about. It goes in the magazine, art magazine that we produce, and we also tell it to our exhibitors that it's a certain underlying topic that they can talk about. This year it's legacy. Why we selected legacy? We had a discussion at the beginning about what are artisanal spaces, how long can they survive, the nature in which they work, that this brands, which is also something supermarket art fair works with, and what they can pass on if they actually work on such a short-term basis. Some of them don't even start properly and then they run out of money, don't survive. That's why legacy. There's also personal history with from both folks. And I think it's not different from any other person who has a father or mother who's an artist. Om man nu har föräldrar som är konstnärer så brukar man ju få väldigt mycket konst från dessa. Och det fick jag i ett fall när min mamma dog, så fick jag 400 målningar som jag nu försöker förvara på något sätt. Och sen försöker man ju då hitta tillfällen för att göra en retrospektiv. Och hela den här idén är ju det att man förvaltar ju något arv som man får då. Och man kommer lämna efter sig där. Jag tänkte då genast på vad jag skulle lämna efter mig till mina barn. Och hur de skulle ta hand om allt mitt jords om jag kommer farandes med. Eller gör en beroende. Och det handlar då inte bara om det storskaliga institutionella arvet, utan det liksom finns även det lilla perspektivet. Ja, och nu ja, vad sätter man för avtryck i konsthistorien som konstnär, till exempel? Ja. Men ska vi ta och berätta lite om vad själva Supermarket 2018 innehåller för gallerier? Ja. I wonder if you were maybe presenting some more of the contents. Well, it's actually related to the exhibitors. This year we have a focus on Central Europe, one of our focuses. We have several articles on the Slovakian artist from art scene, about the Czech underground music scene, and also we have a focus on the Russian art spaces. We have three galleries from Russia. From M, which is very far east near Ural Mountains, from Murmansk, northwest Russia, and from Moscow. I år har vi också tre stycken israeliska gallerier och en utställning på Helgeland med israeliska historier. Konstnärerna som bor i Tel Aviv.